Nämen, god morgon Henrietta. Jobbade röven av mig för att någon inte bryr sig. Helgspecial. Intervju. På Breakit. Vilken söndagsstart hörni. Det är söndag här. Och jag är bakis. Jag är bakis. Jag var ute och åt en god pasta och drack en herrans massa rödtjut igår på La Ventura med en kompis. Och nu vaknade jag upp till, det var så jäkla mycket, jag var så taggad i så mycket saker nu den här morgonen och bara kände, vad är det nu? Och då har ju den här artikeln gått ut till Breakit. Breakit lyssnade på en podcast jag var med i förra veckan. Och de tyckte det var intressant när jag i den här podcasten pratar om min ganska dåliga tid på Ivy Revel. När jag jobbade häcken av mig för att sen inte få något stöd i när jag blev utbränd. Och Breakit har nu lyft det här i något litet hellspecial. Och någonting som är sjukt viktigt. Vi pratar bara om så här framgångar och bra grejer. Men vi är dåliga på att lyfta upp i samhället när det har gått dåligt. Eller riktigt, rent ut sagt, åt helvete. Jag länkar till podcasten Karriärstipset nedan. Där jag dels pratar om Ivy Revel-tiden. Och så pratar vi även om framgångssamhället. Någonting som jag tycker är sjukt intressant. Den framgångssamhället, och då menar jag inom alla kategorier. Det är ganska kul att se inom bloggvärlden. De som är stora. De största bloggarna. Alla vill tjäna dem för att det gynnar en själv om man umgås med de största. Jag kanske inte är lika intressant alltid för att jag har inte 1 miljon följare på Instagram. Då är inte jag lika spännande. Men om jag imorgon skulle plötsligt ta det. På grund av den här artikeln kanske. Då. Oj. Vad populär jag hade blivit. Jag har varit så populär och jag har varit så bra. Dels inom liksom influencervärlden. Men sen pratar jag kanske främst om i businessvärlden. När man, ett exempel jag tar upp i den här podcasten är i alla fall när en lista som Forbes, sajten Forbes går ut med varje år. Där det är typ såhär de smartaste människorna som heter 30 under 30. Alltså alla som är under 30 och är framgångsrika. Och när den här listan kom ut för ett år sedan, helt plötsligt så känner halva min Instagram de svenskar som är på den här listan. Grattis gumman, you rock! Ja, snälla du, följer du ens henne på Instagram? Tror inte det. Men den här, hur som helst, nu kanske blir lite rörigt och lite otydligt. Men i podden pratar jag om hur mycket jag stör mig på hur vi beter oss. Hur vi är så kåta på att umgås med de bästa i klassen. För att själva vinna på det. Fokusera på ditt eget istället. Sen ska man kunna gratta varandra när det går bra. Det är väl självklart. Det är väl det man kämpar för. Om jag hade hamnat på 30 under 30-listan. Som är jävligt fet. Det är klart man vill ha det grattis. Men jag hade heller inte velat att folk absolut inte känner lekar att vi är best friends. Det är det jag sagt tack och goodbye. Men hur som helst, negativ start kan bero på att jag är bakis. Kan bero på att jag just såg den här artikeln. Det är söndag här hemma. Och det är väldigt lugnt. Det är halvstädat. Jag är singel för helgen. Johan är på svensexa. Och det är helt underbart väder. Vi kör en söndag i mitt liv. Och det är inte jätteglammigt. Det är inte så glammigt ska jag säga det. Men något som är glammigt, det är att vi ska till Verbier om några dagar och åka skidor. Någonting som är kul, det här ska jag be Johan berätta sen. Det är att det här är Johans andra gång på skidor. Och det finns en historia bakom det här. Hur han har ljugit för mig om detta. Innan jag dejtar honom. Så jag måste packa idag också. Ursäkta rören. Och så måste jag testa så jag får på mig min nya skidoverall. Förlåt, men hur fet? God morgon. God morgon, god morgon, god morgon. Vart är vi på väg? Klockan morgon, klockan 1. Ja, men snälla, rör för mig är imorgon. Vem ska vi gå och möta?
våra helt underbara päron som har varit på fest. Jag är så underbak i stan med. Pappa kommer bli galen när jag drar upp den här. Vi ska i alla fall gå till Italien nu, har vi bestämt oss för. Och käka, vad är du sugen på, Alex? Jag är sugen på något jävligt gott. Men var något jävligt gott? Jag har ju ätit deras melaneser. Den är bra. Svenska melanesen. Melanesen är du sugen på. Men jag tror att det blir... Jag vill typ testa deras lilla skaldjurshylla. Oj. Skaldjurshylla. Jag menar inte skaldjurshylla, jag menar skaldjursdisk. Nej, men gud så. Oj, vad fin. Oj, vad trevlig. Tack så mycket, tack så mycket. Vad har du beställt? Parmigiana melanese. Vad fint. Mamma, vad har du beställt? Hej. Hej, vitello tonnato. Åh, vad gott. Det var din middag. Så där, nu har vi ätit lunch, nu är vi på Elgiganten och ska köpa lite minneskort. Vi måste ha nya fräscha minneskort så att jag kan göra massa vlogs, fota massa och även tills jag åker till Dominikanska republiken som jag gör om 3 veckor. Du går hit och gör en ny låt med Elena PH. Kärleken är evigt, varför vi tillsammans. Gurka? Nej, nej. Hör du, det är extra pris på röda paprikor, våran älsklings... Eftersom att Johan kommer hem bakis så har han fått önska idag vad han vill ha. Och han har önskat något tajigt. Vi får se vad det blir med det. Här kommer du och glider. Handling. Mm. Vad ska ni laga, du och Johan? Jag har typ 100 lime hemma. För att det är rea på det. Så jag köpte ett gäng. Så jag tänkte att vi ska göra asiatisk biffsallad. Vad tror du? Oj, spännande. Det är inte helt fel. Lövbiffsallad. Men det tänkte jag på, riskakor, och bara fråga till vad det blir, så kan jag inte handla för mycket. Nej. Det är väl gott? Nej, men det blir helt underbart. Kan du säga till exempel vilken du... Du får välja vad du vill på... Gå till en kul hylla. Vad jag vill på den här hyllan? Jag vet precis. Nej, pastahyllan tar vi. Okej, välj vilken du vill här. Passa så. Vilken jag vill? Jag vet precis vilken jag ska ta. Jag skulle nog faktiskt ta den här. Men du äter ju inte gluten. Nej, men om jag fick välja, jag åt vad du vill. Ja, okej då. Jag hade valt, vi får backa. Stora, där. De här. De hade jag också valt. Och fylla med lite köttfärs där. Och vad mer, bara lite köttfärs. Uppstekt. Och en god sås över. Bara i såsen då? Inte tomatsås, du tänker att man gör lite bechamel. Nu gillar inte jag bechamel, men du fattar vad jag menar. Man kan göra en god parmesansås. Ja, en liten ostsås. Men det blir inte idag för jag åt jävligt mycket pasta igår. Underbart. Nu går vi på fräschheternas färskhet. Ja, men vad har du handlat? Något jätteovettigt. Kan du visa? Paprika, champinjoner och lite nötter. Har du smakat dem? Ja. Det är godaste som finns. Nu är vi hemma igen. Handlingen har gått bra. Johan kommer snart hem och jag är superspänd på att känna vad läget är för honom. Och grejen är att han har mycket att göra. Jag kommer tvinga honom att packa sin resväska till Verbier. För annars blir det stressigt nu i veckan. Vi åker onsdag morgon. Så vill jag gärna städa lite till han kommer hem. Häller upp några. Johan kom här snart. Jag ska snart in i ett telefonkonferens. En söndagskonferens. Vad den handlar om kan jag inte säga. För det är jäkligt hemligt. Jäkligt hemligt. Så först ska vi göra det. Och sen ska jag hälsa på Johan. Nej, men är det en liten björnunge som är hemma? Ja. Är det en björnis? Det är en björnis. Hur mår du? Har svensexan varit bra? Otroligt bra. Men du är väldigt fräsch trots vad jag trodde, höll jag på att säga. Kul att det ser så ut. Att det mottagits bra. Att det ser så ut. Men du, jag tänker, du går och badar. Jag lagar mat. Och sen så ska vi sitta och ha middag. Du ska få berätta en historia då som jag har redan förberett. Det är en kort historia, älskling. Du behöver inte sucka. Och sen så ska vi testa min skiddräkt innan vi packar du och jag till Verbier. Det gör vi. Det låter jättebra. Du vet ju också att idag så kommer jag som sover, jag kommer somna klockan 8 senast. Okej. 8:30. Ha det.
söndags bakismiddag. Henrietta valt Asian beef salad. Och han är halvglad för detta val. För du vill helst ha kebab, pizza eller thai. Nej, faktiskt där, om jag ska vara helt ärlig till dina följare, så fick du möjligheten. Alltså så här, Henrietta, du får ju stå ditt kast. Mm. Jag sa att du får chansen att välja, eller hur? Mm. Ja. Om jag ger dig chansen att välja, då får du ta hänsyn till vem jag är idag. Ja, och det... Du har vetat det här i hur länge? 2 månader? Att jag inte kommer vara så levnadsglad idag. Nej, men jag tog också vara på det. Så du ville ha någonting som är lite surt och salt när du är bakis. Och det tänkte jag att det här var. Och att hon är ekonomiskt miljömedveten som har använt upp några limes vi har här hemma som annars ruttnar. Nu äter vi. Vad gör du nu då? Piffa med sesamfrön som jag älskar mest i hela världen. Det är en väldigt sjuk sak att älska sina sesamfrön. Fast vi kan ju faktiskt ge en tips på någonting jag älskar ännu mer. Svår att hitta fokus där. Det är bättre än chips. Har jag överraskat dig med något litet gott? Jag tror inte så att du överraskar mig för jag har beställt det. Nej men alltså, kan vi inte visa smaken? Chocolate salted caramel. Nej Johan, du kan inte äta den här. Vad då? Den är för mjuk. Amen. Ser du? Oh, ja, men nu kommer jag äta den som den är då. Den är för varm. Ja, men förlåt. Nej, du har inte gjort. Alltså, så här, du glömde. Men ät den inte då om du ska ta. Du gör den då. Varför det? Därför att jag är för sugen. Men visst var den en god smak? Jättegod smak bara. Det är typ som så här gammal chokladpudding. Chokladpudding. Ja. Den är svingod. Jag hade glömt att lägga in glassen förut när vi kom hem. Så nu är den lite som en pudding. Det är söndag kväll. Man häller upp lite linsåsbågar. Någon tar kungatronen och jag får sitta i den här fåtöljen. Så nu ska jag sitta och käka lite ostbågar sen och sen ska vi gå på skidkläderna, gänget. Just det, Sling, var det vi skulle berätta om. Din skidhistoria. När vi var på våra första dejter så pratade jag om att min familj älskar att åka skidor. Jag åker mycket skidor, jag är duktig på att åka skidor. Och jag gillar de här byarna. Och jag fick ju, jag kommer inte ihåg vad du har sagt, men Johan fick i alla fall att framstå som att han också åker mycket skidor. Men han hade inte varit i Zermatt som är min favoritby. Så i julklapp så ger jag Johan en trip till Zermatt. Det jag inte vet då, när han öppnar den här julklappen, det är att Johan har aldrig stått på ett par skidor. Då får ju du panik, eller hur? Och liksom månaderna går och vi ska åka i april. Och vad är det du gör en kväll? För du har ju inte sagt till mig att du inte har åkt skidor. Så en kväll, vad gör du då? En måndag kväll, vet jag att det var. Jag var på Fashion Week med Malin. Vad sa du? Jag åkte till Hurtige och tog en lektion. Skidlärare. Ja. Dyrt eller? Tillräckligt. Det är ju bara att det här måste ju Johan erkänna för mig längre fram. Så när vi, fast jag får ju veta det innan vi åker till Sankt Anton i alla fall. Det blev Sankt Anton istället för Zermatt. Och du, sen så tänkte jag att, men lite kan han kanske åka. Det är bara att när vi kommer upp i första, efter första liften. Johan har aldrig sett en skidbacke. Han har aldrig sett en skidbacke. Du vet inte ens vad pjäxen var. Jag hatar henne så mycket här. Och sen hade du din första vecka på skidor. Yeah. Hur sur är du nu? Vad sa du? Du är deppig. Nej, jag är inte sur. Jag är bakfull, jag är trött. Jag har precis ätit, jag ätit glass. Första gången på 72 timmar som jag får bestämma över min tid. Min telefon. Så därför så är jag... Tyst. Och du får säga exakt vad du vill. Så länge folk skrattar är det jättebra. Hur som helst, och nu på onsdag så åker vi. Och det är för andra gången jag står på skidor, så det kommer bli en rolig vlogg. Men hörni, ska vi se ifall denna skiddress passar? Jag har inte den blekaste aning. Så innan vi packar känner jag att jag måste först bara se ifall den här ska packas med. Åh herre Jesus, kommer det här gå? Jag kommer bli så jävla sur om jag inte får på mig den här nu. Okej, det största problemet är ju ofta mina bröst.
Så vi ska se här. Kom igen, kom igen. Just, och sen ska jag på detta så ska jag ju såklart få in med magen. Den gick på. Jag har ingen aning om hur det ser ut. Vänta. Nu ska vi ha en jacka. Alltså, den är jävligt cool. Det jag inte fattar dock. Det är att det är två små sömmar här. Som gör att man får lite som en extra kagge. Inte så plåkigt. Sen tänker jag att vi tar den här över. Dammsugaren. Jag har städat idag. Den här jackan är också från Colmar. Nej, men nu orkar inte jag vara mig själv hur fin jag blev. Nu orkar inte jag vara mig själv. Så. Och sen... Mina nya skidkläder. Jag tänker vi ska gå ut och kolla vad Johan tycker om detta. Skitbra. Jag tror det står lite mer. Va? De är skitbra. De är jättesnygga. Jävligt sexig. Och så ska vi ha matchande massa till som jag har här uppe. Du är snyggast i backen. Tack. Okej, så då är det dags och packa eller packa. Hey, so sister.